Hej och välkomna till en ny video med mig, Fridolf Karlsson. Den här videon är en review och jag ska gå igenom set nummer 71731 Epic Battle Set Zain vs Nindroid. Det här setet är som Kai vs Skulkin från den nya subthemet Epic Battle Set från vintern 2021 och innehåller då en ninja som slåss mot en fiende från en tidigare säsong. I det här fallet är det då Zain som slåss mot en Nindroid från säsong 3. Och den här boxen är då parallellogrammisk. Och på insidan här ser vi en skala 1-1 bild av minifigurerna. Sen står det också, finns det en tabell då där det står hur starka det är i olika elementen. Det är då en referens till det samlarkort som fanns på Spinitzus de tidigaste åren av Ninjago. Sen på baksidan ser vi då det som ingår. Det här setet har faktiskt de största byggena av alla Epic Battle Set. Och så ingår det också en Spinitzu. Och sen står det då Battle of them all och så visar de resten av Epic Battle Seten. Så jag är väldigt spänd på det här setet så jag tycker vi tar och öppnar det. Här har du allting som ligger i förpackningen. Den har precis som alla andra Epic Battle Set 3 påsar. Och här har vi den största påsen. Och sen har vi en pytteliten påse. Jag tycker det är så onödigt att ha så här liten påse. De kunde lika gärna kört allt i samma. Och sen har vi då påsen som innehåller den nya transparenta versionen av Dyrvapnen. Sen har vi även instruktioner. Och har precis som Kai vs Skulkin 35 sidor. Finns inte så mycket speciellt. Så nu tar vi och öppnar upp påsarna. Här har vi då alla bitarna som ligger i en hög. Och finns inte så mycket speciella bitar att prata om. Det finns ett par av de här stora halvcirkelformade pasplattorna. Och en sån här staketbit. Det är naturligtvis de bitarna som man behöver för att kunna bygga Spinitsun. Men jag är så spänd på att bygga det här sättet så jag tycker vi kör igång. Här har vi då hela sättet i sin helhet. Och jag tycker det ser väldigt bra ut. Men vi ska ta en titt på alla delarna separat. Så vi flyttar undan allt. Och så fokuserar vi på det största bygget. Det här är då någon sorts uppladdningsstation för Nindroiden. Och det funkar då så att man tar Nindroiden. Sätter fast där. Står några tankar. Sen när det är klar så tar man bort den. Och sen finns då den här hållaren för man ska sätta hans vapen där. Och överlag tycker jag att det här bygget är bra. Som jag sa tidigare så är byggnaden det här sättet större än i de flesta andra. Jag tycker verkligen har fångat säsong 3-känslan. Så ett bra huvudbygge.
Här har vi då sidobyggnaden från sättet. Och det är då en sorts balkong. Väldigt simpel byggnad, men ändå helt okej ut. Jag stör mig dock på att de här benen som håller upp den är ihåliga. Det hade varit hur lätt som helst och bara ta 3 stycken 2x1 och stapla dem på varandra. Men det gjorde de inte tyvärr. Se baksidan, finns ingenting där egentligen. Och den här då räcket kan man dra upp och ner, fast jag vet inte ens om det räknas som en lekfunktion. Och sen kan man naturligtvis ställa en gubbe här uppe. Så ett väldigt simpelt bygge, men om man jämför det med flera andra Epic Battle-sets sidobyggnader så är den väldigt bra. Här har vi då det som i alla fall jag tycker är den bästa biten av setet, nämligen minifigurerna. Det är då Zane och en Nindroid-drönare. Vi ska ta närmare titt på båda två, men vi börjar med Zane. Och ändå från lite olika vinklar. En väldigt unik variant av Zane. Man ser faktiskt hans kropp ser ut under då ninjakläderna som man brukar ha. Han har liksom metalliska magmuskler som sen går ut slangar ifrån. Sen har han en vit överkropp med lite isdetaljer och sen då rött märke. Och sen har han då metalliska ben med en helt okej tryck på. Han har tryck på tårna. Det är så ovanligt så det är kul att ha det. Sen baksidan är ganska lik. Så man ser slangarna kommer då samlas bakifrån när de gick ut från magmusklerna. Och sen så har han ett rött märke där också. Sen är den här hårbiten. Det är en ny färg för den här biten. Och jag tycker den är en väldigt bra bit. Och hoppas den kommer användas i fler framtida sätt. Sen har den en isblå halvmask som går och täcker hans mun. Och det är också en häftig färg för den. Så det här är en väldigt bra minifigur. Och det är nog den bästa ninjan från Epic Battle-seten. Här har vi då Nindroiden. Och det är en väldigt bra minifigur. Men det är ändå den sämsta Nindroid som Lego någonsin har gjort tycker jag. Vi kan börja med att det är ju en drönare. Och därför har den ingen ninja-mask på sig. Istället är det bara ett huvud utan något sorts tillbehör på. Och det är ju förstås för att man ska kunna köra den här funktionen med laddningsstationen. Så det hade de kunnat skippa tycker jag och ge honom en ninja-mask. Men ansiktet är ändå ganska bra. Kroppen ser väldigt bra ut. Och sen en väldigt tråkig är att benen, de är helt svarta. Det finns inget tryck överhuvudtaget. Till och med 2014 Nindroiderna hade tryck på sina ben. Så det är väldigt tråkigt. Det är ett stort steg i fel riktning tycker jag. Han har en grå arm och sen har lila händer, häftigt. Och sen tryck på baksidan, väldigt häftigt. Så jag tycker det är en bra minifigur. Men det är den sämsta Nindroid någonsin. Här har vi då den här Spinjitsun som också medföljer i sättet. Och den är då, vi har ett vitt handtag som att säga han är isens ninja. Och de här spinjitsunerna, de funkar ju då så. Man sätter minifiguren här. Så kan man snurra honom. Och sen om vi sätter en fiende här så slår jag ner den ganska lätt. Så de här är bra. Och jag tycker det är bra att de valde att lägga till en sån i sättet. Här har vi då de transparenta versionerna av de gyllene vapnen. Och alla de här bitarna är helt nya för 2021 och finns bara där Epic Battle-seten. Och de här vapnen är då transparent ljusblåa. Och det är nog den bästa färgen av alla 4 som finns i seten. Jag kan visa lite närmare hur de ser ut. Här har vi Jace Nunchaku. Och den här färgen passar mycket bättre till Nunchakun än färgen som kommer i det sättet som faktiskt inkluderar Jay. Här har vi Coles lie. Kais svärd. Sen då kaststjärnorna.
Den här drakhållaren ingår också som man sätter då alla vapen på. Förutom kaststjärnorna. Sen kan jag också visa Nindroidens vapen. Det är då en sorts sågsvärd. Har en röd lasersvärdshållare och sen den här sågbiten på. Så det är häftigt. Och jag tycker att de här bitarna är bra och kul att de också har dubbla uppsättningar av varje vapen. Här har vi då de reservdelar som medföljer i sättet. Och det är ju bara några små vanliga bitar så det finns inte så mycket att säga om dem. Här har vi då återigen sättet i sin helhet. Och det är en till sak jag skulle vilja visa. Hur man kan koppla ihop de här två byggena. Den här gripklon där. Så sitter båda byggena ihop. Och det är det enda av de 4 Epic Battle-set man kan göra så med. Så det är häftigt. Jag kan ge lite annan information om sättet. Det innehåller 65 bitar. Och säljer för 130 kronor i de flesta affärer. Men 100 för några. Och själv tycker jag att det här sättet är väldigt bra. Det är nog det bästa av de 4 Epic Battle-seten. Och like gärna den här videon och prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Fast det är någon som video så det gör vi nog inte fysiskt.